Okej. Det smartaste borde vara att hoppa ut genom fönstret. Okej, fort gör mig. Ut genom fönstret. Snabbare än fiskmåsbruttar. Vänta, sprang jag in och gömde mig i garderoben? Och Yumi hoppade ut genom fönstret. Åh nej, kanske lika bra, för jag är rädd på höjden, mina vänner. Men Yumi, okej, Yumi hänger där. Håll i dig, Yumi. Åh, en spindel! Det var tur att inte jag hängde där i alla fall. Det både högt och det kommer ner en spindel. Mina två värsta mardrömmar. Okej, vi ska se, vad kan vi göra? Vi kan, vänta, en dagmask. Om vi slänger en dagmask åt spindeln, då kanske den försvinner. Fort, Yumi, släng bort den! Yes! Det funkade! Jag gillar att polisen stod där bakom och letade efter mig under tiden också. Eller efter mig, efter Yumi ska vi säga. Okej. Hur tar vi oss ner? Ett rep låter väl rimligt. Ja, det var rätt bra att Yumi hade ett rep i bakfickan som kunde åka ner. Woo! Nice jobbat! Så Yumi vill försöka kontakta mig på något vis. Ska hon fråga om mobil... Okej, hon borde inte prata med någon person egentligen. Vi gör så här istället. Hon går till telefonkiosken tycker jag och ringer. Okej, finns det telefonkiosken idag? Det är svårt att tro. Förr i tiden fanns det mycket sånt. Hon ringer till mig och frågar om jag är okej. Är jag okej då? Det får vi se nu. Okej, jag kan svara i alla fall. Jag kom med idén om att vi ska fly landet med ett flygplan. Det borde gå jättebra. Okej, nice idol. Yumi snor en bil igen. Så vi ska alltså ses borta vid flygplatsen så att vi kan fly tillsammans i ett flyg. Nej. Alltid problem i det här spelet. Vi vill bara leva ett fridfullt liv. Och nu håller någon på att bygga om en bro. Hur ska det här gå? Antingen hoppar vi över, eller så backar vi en meter, eller tre. Jag vill köra över med bilen. Eller jag vill att Yumi ska köra över med bilen. Hoppas hon kan flyga över. Kom igen Yumi, jag tror på dig. 1, 2, 3, kör! Oj! Okej, var det där rätt alternativ? Okej. Där är den där killen igen med krullhåret. Jag undrar vem det är. Han också någon efterlyst kanske? Eller? Okej, jag och Yumi har hittat varandra igen i alla fall. Hur ska vi kunna smyga in på flygplatsen? Tänk på det. Jag och Yumi är i superduper efterlysta nu. Vi testar den där. Den där gömmer oss bakom. Okej, smart. Sakta. Han märkte ingenting. Det är att vi måste ta oss igenom spärrarna. Nej, han kommer känna igen oss va? Hur gör vi det här nu? Okej, antingen går vi över, eller så springer vi över, eller så kan vi köra pepparspray i ansiktet med honom. Okej, det här är brutalt. Okej, hoppas inte han. Oh my god! Jag gör det! Jag kör alltså pepparspray på honom. Han blev ofad av mig med sin pepparspray. Mina vänner, gör aldrig sånt här på riktigt. Det här är bara ett spel. Det här är jättehemskt. Jag är ju inga kriminella egentligen. Men i det här spelet är betydligt det. Uh-oh. Han vill kolla på våra pass. Du konstapeln, det är inte så bra idé att du vill kolla våra pass. Kan vi inte göra så här istället? Om du får lite pengar utav mig, okej. Ta lite pengar utav mig, jag har precis rånat en bank. Eller jag menar, jag har inte rånat en bank, jag har precis ärvt pengarna. Just det, så ta pengarna så kan vi bara släppa det här i världen. Han gick med på det. Väldigt lätt lurad. Upp i luften, vi ska igen. Och nu ska vi se vad som är. Vänta, vem är du? Okej. Han ska kapa planet verkar som. Okej, vi lägger oss ner. Förlåt. Vi vill ingenting ont. Okej, vänta, han skrattar åt oss. What? Varför är han tummen ner? What? Wow! Såg ni? Jag kastade en tallrik på honom. Alltså, jag blev så cool. Jag kan typ göra värsta voltra. Jag kan kasta grejer på folk. Jag är allmänt cool. Du vet, alla år, eller alla dagar, eller alla minuter jag spenderade i fängelset, det har satt resultat i mig. Okej, då kan vi lugnt och försiktigt sitta på planet. Nej, vad är det nu då? Ska planet störta nu också? Inte nog med att vi har haft problem. nej, det där var brutalt. Okej. Ursäkta, vart är Yumi någonstans? Nej, mina vänner. Wow, vänta, det där är infödingar. Skojar du med mig? Jag alltså hamnade på en öde ö efter flygplanskraschen. Vart är Yumi någonstans? Klarade hon ens sig? Och hur ska jag ta mig ut härifrån? Oh my god, vilken av de här tre alternativen ska jag välja? Skriv ner i kommentarsfältet. Vad är den där gröna drycken? Det ser väldigt intressant ut i och för sig. Vi testar den. Boom. Okej. Wow! Nej, det där hade jag inte räknat med kan jag säga. Det var ju faktiskt väldigt smidigt att jag hade typ en hulkendryck i bakfickan. Okej. Nu ska vi se, hövdingarna är här. Det är en gris på ett spett där. Vi tar ormen. Nej, jag tog fel. Räknas det nå? Okej. Det där kanske funkar då. Vänta. Jag klädde ut lite tjej och då ville de där infödingarna ville slåss om mig. Räckligt bananer, jag börjar bli hungrig också. Det är inte så konstigt. Där finns massa äpplen. Vänta nu. Jag har en slangbälla på mig. Kan det vara så att slangbällan ska användas för att skjuta ner ett äpple? Wow! Okej, bra siktat Tommy. Då kan vi faktiskt äta lite grann.
Det är så knasigt att vi liksom har hamnat här. Tänk hela vägen. Alltså, det har hänt så mycket sjuka saker. Oh, en björn. En björn av alla. Okej, okej. Okej. Om vi testar den där flaskan då. Vad händer då? Okej, vad är det där ens? Är det en flaska vuxendricka? Kan det vara så? Okej, björnen däckade i alla fall. Det är nu man kan sjunga björnen sover, björnen sover. Okej, vart ska vi nu? Vi ska vidare över, rädda min fru. Okej, det där ser inte bra ut. Jag tänker inte gå under i alla fall, det vet ni mina vänner. Så, hur gör vi? Hackspetten ser rolig ut. Om jag släpper ut en hackspett, då kanske den kan hoppa upp och picka på den där som går sönder. Kommer den göra det? Jag hoppas den gör det. Wow, den gjorde det också! Boom! Åh! Det är en massa vilddjur här ju. Okej, vi kan hoppa upp och gömma oss i träd. Om vi testar spela då. Om vi testar spela lite grann. Hoppas den. Hoppas den. Oh. Jag tillkallade fler. Jag tillkallade fler ormar. Spring Tommy. Spring! låt se. Ska vi låtsas vara död? Är inte det bara björnar man ska låtsas vara död mot? Det funkade. Okej. Okej, nice, vi lurar ormen. Han försöker få bort det. Men mina vänner, vi är stora och starka. Kommer ni ihåg det, vi tränade i fängelset. Så jag tror jag kan överrumpla honom. Jag tror det i alla fall. Där fick du inte dem, ses. Okej, nu tar vi väl lugnt. Nu är vi alltså inne i hövdingarnas läger. Och vänta, sten, vad gör det för någonting? Ska vi kasta sten på honom, vi gör det. Gör det. Eller, vi säger att det är en gris där borta. Vi lurar bort den helt enkelt. Yes, det verkar så. Lätt lurad, jajamän. Och jag har snott den här hövdingmasken på mig. Så ingen kan se att jag är Tommy egentligen. Han har en stor elak hund där. Vet du vad vi gör? Vi släpper fram en pudel. Jag vet inte riktigt var jag fick pudeln ifrån, men jag hade tydligen en pudel i bakfickan. Okej, hoppas jag kommer springa efter då. Yes, vi fick bort vakthunden ju. Jag blir jagad nu. Vänta, vi har giftpilar. Kan jag skjuta, kasta en giftpil på honom? Det borde funka i alla fall. Boom, ha. Nej, han dodgar den. Oh my god, vi kastar den till. Där, vi fick han. Okej. Så skynda dig Tommy, skynda dig Tommy. Okej, det borde finnas krokodil eller någonting där inne. Kolla till neråt. Fortsätt bara framåt. Åh nej, hur många finns det av er egentligen? All right, ska vi bränna upp giftbil? Vi tar den där, jag vet inte riktigt vad det där är för någonting. Alltså, det här spelet är så sjukt random. Alltså jag fattar inte. Jag tar fram en sån här som man hypnotiserar folk med. Och då blir han hypnotiserad. Ja, det är logic. Nu har vi faktiskt... De ger sig inte. De vill ha mig. De vill ha min kropp till att offra till gudarna. Ska vi slänga en spindel, en bomb eller en sten? En sten borde väl låta ganska rimligt, va? Om vi rullar ner en sten så borde... Okej. Eller dodgea den. Nej. Se att det är klart. Okej, vi klarar det. Spring, Tommy. Spring. Okej. Vart gömmer oss? I höbalen rekommenderar jag att slänga i dig. Okej. Oh, han springer ut dit och låtsas arbeta. Det där är genialiskt. Han kommer säkert leta i den här höbalen. Japp. Okej, han springer förbi också. Nice. De har till och med satt upp en skylt där det står att jag är efterlyst. Det var ju väldigt ambitiöst, måste jag säga. Okej, vi kanske skulle måla med start på den som vi gjorde förut, första avsnittet. Det här borde bli jättebra, tror jag. Kolla in den här killen, det där är inte jag, det där är någon annan, så jag går helt fri här. Alltså, de är ganska lättlurade, är de inte det? Jag är oskyldig, antar jag. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra, jag trycker på cigaretterna nu. Vad ska jag göra? Ska jag bjuda han på en cigarett, är det det? Kommer han gilla det? Han gillar inte cigaretter! Fast det är en bra grej, man ska inte röka, mina vänner. Men det var en miss av mig. Då borde det vara den här. Boom! Okej, jag sköt han med slangbällan. Nice! Wow, fira inte för tidigt nu, Tommy. För han reser sig upp igen. Skojar du med mig? Okej, vi testar fly uppåt. Ut genom gången där uppe. Wow, okej. Okay. Alltså det här spelet är så random. Var fick han den där stolpen ifrån? Vad är logiken där? Men vi klarar i alla fall. Vi lyckades fly från dem, mina vänner. Räkert på någon, var bra. Nej, det nu börjar bli riktigt intressant, mina vänner. Kolla, det här är... Okej, nu händer det igen. Fast nu får vi nog se vad som händer med Yumi. Nu vet du vad som händer med mig. Men här är Yumi alltså. What? Vänta, det känns som hon flyter åt andra hållet. Hon kanske åker till en annan ö eller någonting. Mina vänner, skriver i kommentarsfältet. Skulle ni vilja se en fortsättning när jag ser efter vad som händer med Yumi? Och kommer jag och Yumi träffas någon gång i framtiden? Wow, vänta. Du sa att hon är wanted. Och det stämmer ju. Hon blev inlåst i ett akvarium
under vattnet. Mina vänner, vilken utav de här ska jag välja för att kunna släppa lös Yumi? Och hörni, om ni vill se en fortsättning på den här serien, så ge 2000 tummar upp på den här videon, så kommer vi fortsätta med det här spelet. Okej? Okay? Så ses vi snart igen. Hejdå!